alltså ner vid köttbergliften här i backen, springer upp till toppen med skidorna och sedan då ta av stigudarna och sedan ner vidare i riktning mot Hintlen. När ni har varit ute och åkt i systemet här under veckan så kanske en del... Sverige är också faktiskt inspelningsplats för en annan väldigt känd Schweiz som man försöker framställa det som i filmen. Men det är alltså inte korrekt, det här är inte gränsen till Schweiz utan istället så är det just gränsen mellan Österrike och Tyskland.